Världsstjärnan Drake är i Stockholm. Tidigare i veckan landade han med sitt privatjet på Arlanda och har bland annat setts umgås med influencertvillingarna Elisabeth och Victoria Lejonhjärta. Men tidigt på fredagmorgonen, ja, då började det spridas rykten i sociala medier om att han skulle ha gripits av polis. Bland annat var en annan världsartist, DJ Academics, som till sina 5 miljoner följare på Instagram spred uppgifterna och uppmanade svensk polis att släppa Drake. Drakes team, ja, de tillbakavisar det här helt och hållet. De säger bland annat till Hollywood Reporter att det inte stämmer att han inte gripits av polis. Det vi vet, det är att Drake var på nattklubben Berns i Stockholm på torsdagskvällen, och vi har varit i kontakt med polis som säger att de gör 365 dagar om året olika typer av narkotikakontroller, men de vill inte svara på huruvida de var på Berns eller om de har varit inblandade i någonting som har att göra med Drake överhuvudtaget.